Nu kommer det vi har väntat på i åratal, höll jag på att säga. Final i 90 kilos mellan blåklädde Frank Andersson, Sverige, och rödklädde Petre Ditsu ifrån Rumänien. Nu är det andra ronden. Trots smärtorna så leder Frank med 5-1. Och titta nu. Går han fram, försöker med en halv Nelson. Det var länge sedan vi såg. Ja, en halv Nelson tror jag inte går hem i det här läget. Men han skulle försöka med något mer vinstgivande grepp. Ja, den går ju! Den går ju! Han drar över honom och har rumänen i bryggan. Fantastiskt! Ja, det var helt enormt. Sällan man ser en VM-final avgöra sig så fall på en halv Nelson. Ja, det måste jag säga. Det får vi nog gå tillbaka till det glada 40-talet nästan för att få uppleva någonting sånt här. Han har honom där. Och där är fallet klart! Det är klart, det måste vara klart. Ja, det är klart. Frank Andersson är världsmästare efter 5 minuter och 53 sekunder. Och han vinner på en halv Nelson.